لازمني نشوف الافعال هاي نصدر فورمور تي مع وليدة فورمور ناي ناي انت برو بو بوردي كلوك كان تي او برو انت برو بس يعني عم تاكل الساعة 7 Jag tittar på TV ikväll. Hon skriver ett brev till farmor. Du mår bra idag. Det ligger en katt på bordet. Jag bor i ett hus bredvid skolan. Han åker en buss varje dag. Jag lyssnar laxor idag. Den sitter på balkonen på Storgatan. Vi åter en smörgås på morgonen. Ni spelar fotboll ikväll. Men ursäkta, jag har en fråga. Du sa att det sitter en katt på bordet. Varför du sa det? Varför du sa inte den? En katt? Obestämd katt. Obestämd form. Ja, obestämd form. Jaha, tack. Varsågod. Jag åker buss till skolan. Om det finns fel, säger du stopp. Jag bor i Kuppergården. Jag bor i Kuppergården eller på? I. Jag frågar. I eller på? I. Tack. Anna kan du i. Du sitter på soffan. En soffa. Gammal. Du sitter i soffan. En soffa. Ja. En soffa. Jag vill den här sönstern. Anna kan du i bo. Ska jag skriva hans på vattnet? Ja. Hon mår bra. Hon mår bra, ja. Kan hon skriva det? De sitter på bordet. På bordet? Vem sitter på bordet? Katten. Katten eller katten kan sitta på bordet, det kan vara. Ja. Varje mahsalahna hel varje dag åker buss till centrum på morgon. Varje dag åker jag eller vem? Varje dag åker buss till centrum på morgon. Ja. Vem är på buss? Vem? Till centrum. Jag eller du? Jag. Vi sitter, vi studerar mitt vårt verk. Vi, ni. Jag vet inte. Ni står under. Yes, det är så mycket. Ni står under vad? Jag vill David. Under vad? Under bordet? Under taket? Under huset? Låt mig få se här. Ja, sluta. Jag bor på Storgatan. Han tittar på TV idag. Tittar, sorry. Hon äter ett äpple varje dag. Den spelar fotboll med formor. Han spelar fotboll. Ja, tack. Det är bra idag. Vi går till
skolan ikväll. Ni läser läxor på kvällen. Du mår bra idag. Tack så mycket. Jag har ingen jobb, jag har arbetslös. Jag har studerat i Irak, jag har lärare i Irak. Men jag kommer att ta en Sverige, jag har ingen jobb. Men jag träffat med handläggare i arbetsförmedlingen. Säger till mig, du måste vänta, eller du har ingen chans här i Sverige. Du måste vänta. Hur du kan göra. Men varje månad jag har gjort rapport till arbetsförmedlingen, sök till jobb. Också vinter. Kanske skicka för mig kalissa från arbetsförmedlingen. Jag går bra. Hur länge? Jag har beslut från arbetsförmedlingen. Kanske har jobbet eller inte. Vi kan göra. Måste vänta. Hur länge har du varit i Sverige? Jag tror 10 år. Mm. Ungefär. Ungefär. Jag har inte beslut. Tack. Har du jobbat med något annat? Men jag alltid, varje 3 månader, 4 månader, jag gör planerade i arbetsförmedlingen. Till Skåne? Jag alltid går till skola. Till Skåne? Ni... Jag var till Skåne. Men det finns min kollega, han jobbar med Rishmut, Mehdi. Jag är satt till skola, du är sjuk varje dag, vi äter på kvällen, ni skriver ett brev till farmor, de spelar fotboll på kvällen, han mår inte bra. Hon har tittat på TV, den åker en buss varje dag.